Jag är inte bara ett nummer som anger hur många år jag varit på jorden. Och det är bara början. Från min kår växer kota för kota en ryggrad. Det räcker med en person med en övertygelse som säger: jag tänker inte stå vid sidan och se på. Jag är en siffra att räkna med. Jag kommer vråla mot himlens hölje. Och det kommer kutta genom allt. Det är vi som är den första generationen som kan utrota fattigdom. De sista som kan stoppa isarna från att smälta. Det som är fel går att förändra. För länge har jämlikhet fått stå tillbaka. Jag vägrar låta strukturer i ett samhälle jag inte valt bestämma hur jag relaterar till andra normbrytare. En smiley på ditt nagellack och vingar av eyeliner så vass att det skär upp den mjölkvita hinna som skymt din vy. Vi är inte bara framtiden, vi har också rätt. Rätt till våra kroppar, rätt till utbildning, rätt till rent vatten. Det börjar med en. Det börjar med mig. Jag kommer få folk att tänka om. En rörelse just i detta nu. Vi kommer bli fler, världen kommer ses. Och sträck ut en hand, knyt en näve, höj din röst.